Tjena! Så är det här. Tidig morgon är det just nu. Jag har precis vaknat och kom på att, vad fan, det här är min 1000:e video. Woo! Eller egentligen är det ju inte det, utan jag har ju haft ett par klipp som jag har tagit bort och jag har haft klipp som ligger som osynliga. Klipp som liksom inte riktigt passar för kanalen längre så som den är idag. Men jag tänkte visa det här spelet som heter Pinball FX. Det ligger på Steam och det är helt gratis. Dock inte allt gratis. Om ni ser på de här så är de låsta. Och det har många av de här också varit innan, vilket är jäkligt tråkigt. Det finns ett par ensamma sådana här banor, eller vad fan man ska säga, som kostar, vad är det, 2,99 euro stycket för att låsa upp. Sen finns det såna här typ som de här tre Star Wars. De kostar 100 spänn att låsa upp, vilket är asmycket jäkla pengar för att spela lite pinball, hur jäkla läckert spelet än är. Men på Humble Bundle / Weekly, jag ska försöka komma ihåg att länka det här under, i 3 dagar till från jag lägger ut detta klippet, så för $6 bara så kan ni få alla de här banorna för bara $6. Där är en som är gratis, vilken är nu det? Jag vet inte, jag kommer inte ihåg vilken det var. Där är en som är gratis i alla fall. Den Sorcerer's Lair, den var gratis. Vad säger ni? Ska vi testa spelet, se om det är någonting? Det är rätt kul, jag kan säga att man kan utmana sina andra vänner som har detta spelet. Och när man tittar på, här är jag som har highscore, så heter jag står som Pinball King. Den här till exempel vet jag att en av mina andra vänner har. Så om vi kollar på leaderboard så ser jag hans poäng och min poäng, och det är rätt kul faktiskt. Vi ska testa några banor förresten. Nu är jag inte pigg, så det kommer att gå käpprakt åt helvete, lovar jag. Man kan också spela upp till 4 personer på samma dator, det är jäkligt häftigt. Det finns någon tournament, jag vet inte riktigt vad det är. Men det står så här, no tournament is running, så att jag vet inte om det kan vara så här att det är någon internationell turnering som utvecklarna av spelet har. Det är rätt häftigt. Men vi ska kolla på några banor. Vissa banor kan jag säga att de är så jäkla röriga så man knappt har en chans och ja, man fattar ingenting. Men vissa banor, typ den här, är riktigt sköna. Så ni ser, jag har mitt stora headset på mig idag istället för de här små som jag brukar ha. För att det är jäkligt mycket bättre ljud i de här, men jag syns inte lika bra. Men vi ska ta, jag ska bara precis spela lite snabbt. Första man ska göra det är att kolla vad de här, där är en till höger. Det är vad de här flippers-grejerna är. Pinball är riktigt kul. Körde det jättemycket på Amiga 500 när jag var ung. Denna banan fick mina barn rätt bra poäng på faktiskt. De var duktiga på det. Men vi launchar och ser hur det går. Nu är jag inte pigg alls, som ni ser. Ball save, den älskar jag. Om man dör alldeles, oh satan, den glömde jag, den där uppe till höger. Om man dör alldeles för snabbt så får man en ny chans. Så här, detta är klassiskt pinball behavior, att försöka rikta in den så här. Det aj fan också. Körde man på arkadhallarna i sin ungdom när man spelar. Men det var ju själva tusan i sin ungdom. Då la man dem ofta så här för att rikta in så man då kan träffa vart man vill. Nu var det ingenting kul på den sidan, men på den här till exempel så kan jag göra så. Och så kan man få massa poäng. Men grejen är att man ska ju försöka träffa dem direkt så här, för att då får man extra poäng. Nu träffar ju inte just den. Nu får jag inget bra alls, tycker jag. Men kom hit då, Whisperer. Men där är en massa animationer och sånt, jättekul också. Det är minispel på många av de här som är
jätteroliga. Denna är gratis, den kommer alltid vara gratis. Denna banan. Så den kan ni utmana mig på att se vad ni får för poäng. Ni kommer säkert att ljuga bara för att jag ska få dåligt självförtroende. Nej, men så kan jag ta fram trollkarlen eller någonting i alla fall så att det händer någonting. Bort till boll. Där. Så nu, vilken tur jag hade. Men det här tar lite tid. Jag hoppades på att få fram den här jävla trollkarlen där uppe så att ni får se när det händer lite saker också här. Uff, jäklar. Nu börjar det hända saker. Crush the gates. Där hade vi en. Och där hade vi ingen. Där hade jag nog en, tror jag. Nej, men det här kan ju bli bra poäng om jag hade fortsatt här, men... Oj, glömde jag den där. Nej! Men det ska jag faktiskt inte göra. För att jag ska gå vidare till... en annan bana. Jag ska visa ett par banor nämligen här. Vi kan ju ta till exempel... den här tyckte jag var lite smårolig. Vi sparar de här roligaste sist. Men som sagt, på Humble Bundle så låser ni upp alla, för de kostar alltså 100 spänn stycket för typ 3 banor. Jag tycker det är extremt jävla mycket. Denna bana var lite småkul. Ja, oh, den missar jag alltid. Jag satt och spelade här till 2 i natt. Det är därför jag är så förbannat trött idag. Var är mina flippers? Jag har en till vänster. Det är det också att man kan inte sitta och hoppa mellan banorna för att... man måste lära sig var de olika... Oh, jäklar! Flippersarna är för varje bana. Nu ska vi se... Nej, fan, så ramlade jag där istället. Ja! Nej, följ med upp, följ med upp. Nej! Epic loot fick jag. Jo, man måste ju lära sig. Jag vill upp i det där jäkla hjulet, fattar du det? Man måste lära sig en bana för att få riktigt bra poäng på den och... ball saved. Och om man... hoppar mellan... Nu missar jag den till vänster igen. Om man hoppar mellan de olika banorna så hinner man ju inte lära sig vart man ska skjuta och vart... man drar igång bra saker för att få... Nej, fan också. För att få bra poäng. Ja, du ska få slås. Bara jag hittar något... Jag kommer ingen vart på denna banan. Vad var det? Oh, jäklar! Nej, men man måste lära sig en bana för att få... riktigt med bra poäng på den. Så att man får köra en bana ett par gånger. Men det roligaste är att utmana sina kompisar på detta faktiskt. Jag vet inte var bollen är bara. Choose. Jaha, jag kan välja någonting här. Jag vände, jag bara... Va? Jag vände vad som händer. Jag får lite poäng i alla fall. Det här hade jag ju säkerligen kunnat ta mitt rekord här, men... känner jag redan nu, ja. 1 miljon fick jag där, helst. Gotta. Level up. Nej, men vad fan kom någon vart då? Sluta studsa sådär. Nej! Garanterat hade jag fått bra highscore där. Men skit i det. Exit to made menu. Trist. Men sant. Vi tar någon Iron Man till exempel. Iron Man! Som är en av de här lite mer häftiga banorna, tror jag. Nej. Eller lite, jag kommer inte ihåg. Det är vissa som har story också. Jag ska visa någon av dem också. Men där ända. Jag kan säga det att spelet är absolut det är en sån här som är svår att komma igång på. Ser ni? Kommer ingen vart alls än. Jag får inte in dem! Ja, men kolla!
här är rätt häftiga fighter. De börjar slåss och den här, ni ser Stark där längst uppe i slipsen och fortan. När man får challenges och utmaningar så... man låser liksom upp uppdrag, gör man på banan. Någonstans så ska man då liksom klara och träffa vissa saker och sånt. Bara. Då byter han om till Iron Man. Oh, jag trodde jag skulle dö där. Fan, där missade jag vänster. Ja, men det var väl bra att jag gjorde det. Fan, jag missade att det är en sån hela tiden. Det är ju alltså vissa banor som har en hel story bakom sig med massa... missar jag den till vänster igen. Massa häftiga saker. Jag kommer ingen vart. Surveillance cameras? Good idea. Där kom jag på dem för sent. Nej, tycker jag spelet är värt de här banorna, typ 100 spänn av den här stycket som de kostar nästan. Om man inte köper det på ren som nu. Det tycker jag nog är lite dyrt. Där är de här billigare banorna. Det kostar de 30 spänn stycket, det är där vissa. Och det kan man ju plocka någonting, det är inte så mycket pengar. Men alltså för att låsa ut de här för att låsa upp de här häftiga banorna för massa pengar. Nej, det är för mycket. Jag förstår inte hur de har tänkt där när de tar så mycket för det. Man kan ju lägga dem i sin... Nu kan jag få ett utdrag. Missa. Kom igen, in i... Nej, nästan. Man kan ju lägga dem i sin önskelista och... ha lite koll på... Rakt ner! Jag vill inte spela en bara på det. Man kan ju lägga om sin önskelista och liksom ha koll på när de är på rea och så. Men... nej, alltså då... Jag vet inte. Vad har med Star Wars? Det här är väl garanterat en del Star Wars-fans. Så att vi tar en sådan också. Men detta är någonting man sitter och spelar med kompisar. Det är ju nästan lite tråkigt att spela själv. Jag tycker det är jättekul att sitta och spela själv. Vi kollar inte, vad är mina flippers? Det här var jättedåligt. Jag tycker det är jättekul att spela själv också. Men det är desto roligare att spela med kompisar. Så är det några av dem som har förärats... att ligga på min Steam för att vi brukar spela ihop. Jag lägger inte till folk på Steam för att jag har fått... Ja, men fan vad dåligt. Jag har fått för många förstörda gameplays. För att folk ringer upp och mässar och hoppar in i spel och sånt skit. Det är lite tråkigt. Men är det någon av er som jag har på Steam som ser detta, så skaffa jättegärna detta så kan vi se vem som är bäst på pinball. Som ni ser så är jag inte jättedålig på det trots mina reumatiska fingrar som jag inte har en jätte... Oh! Så, nej! Oh, kickback, fan vad fan. Trots mina reumatiska fingrar som jag inte har... Yes! Som jag inte har jättekoll på. Reaktionen är inte så jättebra. När fingrarna är lite konstiga. Vad fan, kom igen, upp! Fick jag två bollar bara, eller jag har tappat en redan. Jag är också en sån som jag egentligen skulle kört alla mina bollar för att få jättemycket poäng. Tror jag hade kunnat få här. Det är 4,5 miljoner redan. Det går ju skitbra. Vad fan. Och sen måste jag stänga av det för att jag bara visar. Skitsamma. Vi tar någon bana till. Exit to main menu. Nej, alltså $6 är det helt klart värt. Helt klart värt. Jag vet inte. Vi tar... Iron Man 2 vid Avengers. Lite häftigt. Där kunde man välja. World War Hulk. Hulken är en av mina barns favoritkaraktärer om Marvel. För att han är
så förbannat stark. Earth's mightiest heroes shot me into space. I want to hear them scream. Ja, alltså Flipper är kul fan. Alltså jag tycker det är känslan i spelet är jäkligt realistisk och skön. Är den. Så ja. Harlock smash! Och ljuden är också, Flippers ljuden är väldigt realistiska. Det känns Flipper gör det faktiskt. Och just det, bollens fysik, ni ser här. Att den fungerar och stannar och sådant precis som en riktig boll istället för att studsa över och hålla på. Fan vad jag, det går relativt bra för mig idag tycker jag, så att jag skulle ju... Vilket så bra. Jag skulle ju egentligen kört klart banorna här. Vad har vi? Fear Itself, Paranormal, den var jättekonstig var den här. Fear itself. Ja, nej men helt klart, gå in och köp detta för att kolla, när de här hoppar under och sådant så blir man helt jäkla förvirrad ibland. Jag har en flip uppe till höger och jag har ingen till vänster mer än den. Kommer till höger nu va? Där, nej. Men helt klart, gå in på länken nedan om ni tittar på detta inom de här 3 dagarna som det är kvar och skaffa det här spelet. Det händer ju, där är minispel och banor bakom banorna och massa sådant också, men då ser ni ju inte nu eftersom jag inte kör så länge på varje bana. Fuck. Skitsam. Helt klart, rekommenderar Pinball FX när det är på rea. Annars tycker jag det är dyrt och onödigt och sådant. Men där är ju en gratisbana i alla fall. Men inte så jättemycket. Jag är lite nyfiken på tournaments och det hade varit kul att kunna utmana lite folk här. Jag har inga kompisar som jag kan utmana på detta. Det är jättetråkigt. Jag har en kompis som jag kan utmana på gratisbanan. Det är bara jag själv. Eftersom jag har high score. Men det var allt från min... Ja, det fick bli min 1000:e video detta. Nu ska jag nu gå och äta frukost faktiskt. Ta det lugnt. Ta ett hårdrock.